På Grevlundagården i Skåne utförs just nu en studie av Sveriges lantbruksuniversitet i samarbete med Agria, där rörelserna hos hästar som rids med och utan skor jämförs. Ja, hovslagaren har en otroligt viktig roll när det gäller hästarnas välfärd och hälsa. Och i det här försöket så är det dessutom väldigt viktigt att hästarna ges samma förutsättningar när de filmas med som utan skor. Det vi har gjort i praktik är att vi har sett på hästarna i skritt och i trav. Och så har vi gjort en verkning. Och den är då definierat efter en skonings- eller en verkningsprotokoll som vi har. Så att alla hästarna de blir verkat inom de samma definitioner. De definitionerna vill helt säkert komma fram i studien så att folk kan se och samlingarna och veta vad det var vi faktiskt gjorde. Men det är någon anerkända definitioner och de är då anerkända internationellt på hur man ska sko en häst. Lite generellt men också ganska specifikt. Det som är svåra i det här då, det är att vi ska både göra en barfotoverkning och en verkning för skoning. Och det är vanskligt, alltså. Det är det verkligen. Men vi har försökt att komma fram till en medelväg så att man ska kunna sammanligna. För det är det forskarna egentligen vill. De vill ju kunna sammanligna de två tingen här sån och bara så ta bort så många osäkerhetsfaktorer som möjligt. Så när vi har gjort det och vi har sett på hur den står och hur den går i skritt och i trav, så målet vårt är att den ska beväga sig jämnt. Och så har vi då tillpassat sko för att det ska då fungera likt som i verkligheten, men samtidigt behålla hoven på samma måte som en barfot, så vi valt att göra det utan kapper. För också igen och så ha mer ett bättre sammanligningsgrundlag. Nu vet jag ju det att traditionellt så skor vi med kapper, så det har vi på en måte varit bra, men här igen vi ska finna fram till någonting hvor vi kan sammanligna barfot med skod på en bäst möjlig måte. Och så är det då i en ordning. Någon de blir då skodd först och andra de blir checkade med barfot först. Så är vi två stycken och det är också viktigt. Vi har två hovslagare så att vi kan kontrollera varandra. Så det är, vi är två stycken som ser på alla hästarna samman och alla skor alla samman och vi korrigerar varandra hela tiden. Det är en massa forskning på skoning, på höver. Och så, alltså, det är massa forskning, det är kanske den delen av hästen där jag forskar mest på internationellt, så vi vet väldigt mycket. Men sådana direkta sammanligningar som jag har här, det har jag faktiskt aldrig sett. Så, och viktigheten av det är ju det att hela tiden, alltså för oss hovslagare, det är att hela tiden ha så mycket kunskap att vi kan göra de bästa valgen för var enkelt häst. Inte välja barfot för det vi tror det är bättre, men vi har en dokumenterat det är en effekt av det och så kan vi sätta det samman med hästen din eller din eller din och tänk som så nej men det kan vara ett gott val för det har vi forskat på. Då kan vi se det och då tar vi bort allt det här alltså meninger och någon syns det och någon syns det. Och de allra flesta hovslagare som driver en bedrift och skoprofessionellt, de har ju både skodda och uskodda. Och jag vill säga det att den bästa frågan man ska ställa sig här, det är ju det, varför man ska ta av skorna, men varför slår jag dem på? För jag börjar ju aldrig sko en häst utan att det är en direkt grund till att den ska sko. Att den står lite snett, att den blir omfotad eller den ska ut och göra ett arbete där den tänker en beskyttelse eller att den har en eller annan slags sjukdom, en patologi. Så det är ju ett väldigt nyanserat spörsmål hvor det aldrig är barfot mot skod. Den problemställningen existerar inte i en professionell värld. Det vill aldrig göra det. Men kunskap som vi får nu, det är ju grundlaget för att ta valgene, som eller så. Med mer evidensbaserad kunskap kommer hovslagarna kunna bli ännu träffsäkrare i att hitta rätt lösning för varje individ, vilket i förlängningen ger oss friskare hästar.